Ordförande, ledamöter och åhörare. Skultuna kommundelsförvaltning har en palett av verksamheter som tillsammans fyller en hel tavla där verksamheterna, precis som färger, går i varandra. Det är det som är det unika med Skultuna, att verksamheterna finns nära varandra, kan träffas dagligen i fikarummet och kan utbyta och testa idéer, lösa problem. Till Skultuna kommunens nämnd jag är ordförande. Mitt i Skultuna ligger Persboskolan som är byggd 1957. Där många av Skultunas ungdomar går och har gått och många jag känner har gjort sin skolgång. Skolans lokal är väldigt, väldigt slitna. För att barn och ungdomar ska lyckas i skolan är den fysiska skolmiljön, alltså deras arbetsplats, lika viktig som din och min arbetsplats. Det är också en arbetsplats för alla lärare och den personal som har det viktiga uppdraget att utbilda våra barn. Den fysiska skolmiljön är en pusselbit i lärandet till förbättrade skolresultat och för att kunna attrahera och behålla lärare och personal. Jag är väldigt glad att kunna säga att i den investeringsbudget som nu läggs är Persboskolan prioriterad. Så Persboskolan helt enkelt får fräscha lokaler. Och det finns fina möjligheter att utveckla skolan. Inte skolan finns, får du bläddra vidare, Claes. Persboskolan, det finns, bläddra på. Ishall, det finns en idrottshall och det finns ett bad och det finns en massa olika aktivitetsområden. Det är helt enkelt unik möjlighet att göra någonting tillsammans med föreningsliv och alla verksamheter med skolan i centrum. Det här är social hållbarhet i praktiken. Fler utmaningar eller faktiskt chanser till att utveckla bygden kommer. Till exempel att bygga en permanent och flexibel förskola, skola och omfartuna, vilket är positivt för kommundelen. En del av Skultunas verksamhet är också att leverera en god äldreomsorg. En utmaning med långa avstånd, sommar som vinter. Ändå en rättighet för kommunens alla invånare. Och byggnation, en ökad byggnation i hela Skultuna kommundel. Ökar flyttkedjor och genererar mer inflyttning. Ett annat fint exempel på det unika med en kommundelsförvaltning kretsar kring det utebad som ni såg tidigare. I sommar kommer verksamheter inom stöd och service att driva utebadet. Det innebär att 9 deltagare i daglig verksamhet kommer att arbeta med försäljning, städning och annat fixande på badet tillsammans med 9 skolungdomar. De driftar alltså badet tillsammans. Teknik och fritid ser till att badets bassänger fungerar. Biblioteket kommer med boklådan. Familjecentrum och fritidsgården kommer att bedriva verksamheter för att Skultuna bor, gamla som unga, kan hänga på badet i sommar. Det är Skultuna som den lokala pensionärsföreningen kan lyckas med att knalla över till förvaltningen för att förhandla priset på kaffe och bulle en dag i veckan. Det är sån här verksamhet som bygger social hållbarhet på riktigt. Så passa på att besöka Skultuna badet i sommar. Tack!